Idag ska jag montera ett undertak och det gör jag med något som heter Ciprianis click-on-system. Det är enkelt att montera och det blir väldigt stabilt. Jag har redan monterat U-profilerna på väggarna runt om i rummet. Jag har använt laser för att få dem i våg. Välj rätt infästning för väggarnas material. Jag sätter ihop pendlar och pendelfjädrar så går det effektivare att montera upp dem sen. Den första pendeln börjar jag med att montera i ett hörn. Den bör sitta inte över 400 mm från väggen. För standardmontage sätter jag resten av pendlarna CC 1200 mm. För tyngre konstruktioner ska de sitta tätare, se vår tabell. Ja, pendlarna är på plats och nu ska bärskenorna upp. Och det gör man enklast genom att göra så här. Man kollar lite var man ska hålla hus någonstans. Och nu är jag lite kort i rocken så jag ser knappt hur jag ska vara. Jag får göra lite så här. Men man gör så, sen är det bara att vrida till tills man hör ett klick. Där var den. Och så går man vidare hit och gör samma sak. Justera höjden på bärskenorna. Se till att de inte ligger dikt an mot väggarna utan lämna lite mån. Cirka 25 mm. Sen är det bara att fortsätta att klicka i skena efter skena. Bärskenorna är 3 meter långa som standard. För att skarva använder jag ett skarvbläck. Det är bara att klicka fast, precis som allt annat. Behöver skenan kapas så är det bara att använda en plåtsax eller en metallsåg. Ja, då är det dags att montera C-skenorna. Och det gör man genom att stoppa in den. Man börjar och petar in den i väggprofilen. Och sen trycker man upp dem i bärprofilerna här alldeles strax. Och då börjar man med peta i den från ena kanten. Så, och sen trycker man till. Klart! Nu ska vi regla upp det här i 45 cc eftersom våra skivor är 900 breda. Nu blev den där lite kort. Men då har vi den här lilla grejen här. En liten skarvbit som man stoppar i där. Och då kan man gå vidare utan problem. Förskjut skarvarna så inte alla skarvar hamnar i rad på samma avstånd från väggen. Se också till att skarvbläcken inte hamnar under bärskenan. Ja, nu är själva ramverket på plats. Nu kan man montera precis vad man vill. Gipsskivor, trehjulsskivor eller vad nu som önskas. Lätt som en plätt.